vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Distansen 1640 meter. Hundra meter kvar till start. Utifrån 2 Rocket Blaster, 4 Soul Captains Queen, längre ut i banan 5 Enny, voilà. Här kommer 7 Mean Machine, 2 Rocket Blaster, 7 Mean Machine utvändigt. Där bakom 4 Soul Captains Queen, 5 Enny, voilà. Ur svängen markförlust 10 Quint, ledande 2 Rocket Blaster. Har travat 500 meter, gör det på tiden 10,3. Tittar vi en bit ner, tredje ytter 9 Victor Kalus. Tredje på innen 1 Mr. Redbone GF, lucka till 8 Global Energy, 6 Sweet Breeze. 2 Rocket Blaster i ryggen, 4 Soul Captains Queen med en bit ner till 1 Mr. Redbone GF som är tredje. Markförlusten bit ner 5 Enny, voilà. 2 Rocket Blaster före 4 Soul Captains Queen. Kilometertiden är 12. Bra fart på det hela alldeles strax in i svängen. 2 Rocket Blaster där bakom 4 Soul Captains Queen. Allt jämnt en bit ner till 1 Miss Redbone GF. Vi är inne i svängen. 2 Rocket Blaster där bakom 4 Soul Captains Queen. På väg hem, de är i utgången av svängen. Alldeles strax vid upploppets början, närmar sig en bit ner, gör 8 Global Energy. 2 Rocket Blaster, här kommer 4 Soul Captains Queen. 4 Soul Captains Queen övertag just nu. 4 Soul Captains Queen på längder till Rocket Blaster. 4 Soul Captains Queen. Lopp 6, V65-5, V43, V31, lunchdubben 1. Här segrade nummer 4, Solkattens Queen och Kai Widell. 2 nummer 2, Rocket Blaster och 3 nummer 6, Sweet Breeze. Ordningsföljden 4, 2 och 6. Solkattens Queen är uppförd av Bioconsulting i Söderköping AB. Ägs av Andreas och Berit Järnqvist.
att Andreas Järnqvist tränar Kai Widell körde till segern, segertiden 13:08, hederspris till segern hästsäker. Andreas Järnqvist tränar Solkattens Queen som har suttit fast i starterna på slutet. Var den halvoptimistisk Kai Widell som åkte ut i det här loppet? Jag är inte tacksamt att få chansen när de har suttit fast ett par gånger. Och sen stämde det perfekt i loppet när hästen var så het så jag kunde sitta kvar så länge jag ville. Det var lugnt. Kändes ganska tidigt. Det kändes klart redan innan jag vred ut. Håna Amkai. Vinnarodset på Solkattens Queen 9:45, platserna Solkattens Queen 2:84, Rocket Blaster 1:36, Sweet Breeze 3:27. Vinnarodset 9:45, platserna 2:84, 1:36, 3:27.